15:e frågan. 1 miljon. Jag vill veta. Vilken arkitekt ritade de indiska delstaterna Punjabs och Haryanas huvudstad Chandigarh som uppfördes på 1950-talet? Le Corbusier, Jörn Utzon, Ralph Erskine eller Oscar Niemeyer? Jag tror att jag ska... jag tror att jag börjar med att ringa en vän. Okej. Vem ringer du? David. Ni har 30 sekunder på er och era 30 sekunder börjar nu. David? Ja? Ja, nu kommande lördag, har du något speciellt för dig då? Ja, jag förväntar mig att du bjuder på fest när du pratar på det sättet. Ja, jag funderar på att bjuda in till ett litet kalas. Och du kanske kan be Ludde och Adam och Daniel och de andra att de kommer också. Så kanske du kan köra lite frågesport. Och... Ja, men vi kan väl överväga det. Ja. Det låter väl trevligt. Ja, ja, men då är du varmt välkommen. Fan, jag gjorde det! Jag svarar A, Le Corbusier. Medveten om att är det nu fel, då går du inte härifrån med varken en halv miljon eller en miljon, utan 10 000. Ja, nej, jag stannar. nej, jag kör. Ge mig A, Le Corbusier. Har du tänkt klart? Det har jag gjort. Börja jubla hörni, för det är...